Här står Olof Thorsen och kollar på... Vad gör du för någonting? Ja, titta på hur löpet gick. Ja, hur du ska köra kanske. Nej, det är nog inte. Jag får nog bara hålla i mig ett tag. Ja, du är ju här i Visby kväll för att vara med Erik Adilssons inbjudningslopp. Hur kommer det sig att du är med där? Ja, det kan man fråga sig. Ja. Det frågade jag mig också. Men Erik bara ringde upp och frågade, eller vad hände? Ungefär så var det, ja. Jaha. Och vad sa du då? Nej. Nej? Ja. För att? Jag trodde han skämtade. Jaha. Men det var inget skämt. Nej. Nej. Men varför tror han att bjuda in dig? Det är väl för att han känner mig då. Inte vet jag. Har jag läst någonstans att han vill att det ska bli lite fart på efterfesten eller något sånt? Nej, det är nog Christian som har förvrängt vad jag sa. Ja, det är så. Mm. Ja, vad tror du om chanserna då? Det får du fråga han som... Nej, men vad känner du då? Jag har inte värmt eller någonting, men nej. Det känns inte som någon ivrig vinstchans, nej. Okej. Okay. Men hur är det att köra här på Skrubbs? Har du gjort det förut? Nej. Aldrig? Nej. Nähä. Tror du att det kommer vara något annorlunda, eller? Nej, det vet jag inte än, men det är lite annorlunda att säga dem att det är lite skönare svängare. Bättre, skönare svängare? Skönare svängare. Ja. Är du nervös, eller? Nej, inte mer än vad jag brukar vara, men det ska man lite grann ska du pirra. När man ska Så det pirrar lite grann? Ja. Men det har varit väldigt trevligt så här långt den här dagen. Ja, vad har ni gjort? Det måste du ju berätta. Ja, femkamp. Det kan du nog, en del år får du nog se på tv ikväll. En femkamp? Vad gjorde ni då? Allt möjligt med bilar. Körde omkring och härjade med bilar som gick bak och fram på allt möjligt sånt där. Okay. Det är jävligt roligt. Jag bildade lag med Örjan. Du och Örjan? Ja. Och han är väl en grym tävlingsmänniska? Ja, han somnade när vi körde den bilen. Så det somnade var inte han? Vann ni eller? Nej, vi kom nog trea tror jag. Vem vann? Vann gjorde nog Adrian och Marcus. Jaha, ungtupparna. Ungtupparna. Jaha, de höll sig framme. Ja, de har inte haft körkort för länge. Nej, okej. Okay. Så dagen har varit trevlig då hittills? Väldigt trevlig hittills. Ja. Sen ska vi nog ha trevligt kväll också tror jag. Ja, det blir lite efterfest för... Det hoppas jag. Ja. Ha, men lycka till då. Tack så mycket.